Snälla. Överdrivet. Программа реновации жилья в Москве должна пойти. Ungefär 92% av alla svenskar har en så kallad smartphone. En telefon som kopplar upp mot internet och låter dig ladda ner appar. Under sommaren 2019 så blev Face App en snackis. En app som med AI-teknik och ansiktsigenkänning lät dig se dig själv som gammal, ung eller det motsatta könet. Därför blev det den mest populära appen under juli månad och folk verkade inte ha läst användaravtalen. För det visade sig att ett ryskt företag ägde appen och att det gav dem fria händer att spara och använda bilderna hur som helst. Debatten kommer att handla om vilken information apparna använder i din mobil, vad den används till och såklart om de snor informationen utan att du vet om det. För att få svaren på det här ska jag träffa en expert. Men innan dess, glöm inte att prenumerera på den här kanalen och likea videon. Kan du berätta för oss nu, kan appar faktiskt sno min data? Om du ger appar tillstånd att sno din data så kan de göra det. Och de kan lura dig att ge dem tillstånd genom att slänga upp notiser som de säger det här måste vi ha åtkomst till för att vi ska kunna genomföra någonting specifikt. Du kanske har installerat en ny app och då kommer det upp massa dialogrutor där du ombeds att godkänna rättigheter för den nya appen. Var då restriktiv med vad du ger den appen tillgång till så att du inte ger appen tillgång till någonting som du inte vill. Du kanske inte vill att appen ska ha tillgång till dina bilder eller till din position eller till din kontaktlista. Ge då inte heller den appen tillgång till det. Men så länge som du har en mobiltelefon som är underhållen av tillverkaren, alltså får säkerhetsuppdateringar av tillverkaren, så kommer inte någon app kunna komma åt någonting som du inte vill att den ska kunna komma åt utan att du har gett den ditt tillstånd. Och det du ska göra ifall du nu funderar på om du har gett en app tillstånd eller inte, det är att gå in i inställningarna för iOS respektive Android på din mobiltelefon och kolla igenom de olika rättigheterna. För där ser du svart på vitt vilka appar som har tillgång till vad. Finns det då några särskilda formuleringar som jag kan hålla utkik efter i till exempel användarvillkoren om det här? Användarvillkor är väldigt, väldigt problematiska idag i och med att de är för långa. Det är ingen som läser alla dessa användarvillkor. Jag skulle uppskatta ifall alla tillverkare av appar gjorde mer användarvänliga användarvillkor där det tydligt framgår vad det är som den här apputvecklaren vill ha tillgång till och varför de vill ha tillgång till det. Det som du framförallt ska kolla på, det är de dialogrutorna som ber om rättigheter på din mobiltelefon. Det är de som är de absolut viktigaste så att du inte ger tillgång till någonting som du inte vill att appen ska ha tillgång till. Men om det är en molnbaserad tjänst där du ska ladda upp saker, till exempel en häftig fotoapp där du ska ladda upp bilder för att få bilderna bearbetade, då måste du också se vad den här apputvecklaren gör med de bilderna. Är det så att apputvecklaren får använda bilderna i egna kommersiella sammanhang, då måste du vara väldigt restriktiv med vilka bilder du laddar upp. Ifall apputvecklaren får använda de här bilderna för att göra sina egna häftiga collage och liknande, då ska du också vara uppmärksam på det. Så fort du laddar upp någonting, kolla då vad som står i användarvillkoret kring vad apputvecklaren tar sig för rättigheter med de här bilderna eller filmerna eller vad det nu är som du laddar upp. Och kolla sen också alla de gånger då det står en fråga om du vill bidra till att göra en app bättre. Det brukar då stå, får vi samla in användardata för att kunna göra den här appen bättre? Om du vill vara med och bidra till att göra appen bättre genom att bidra med din användardata, kolla då extra noga också på det som står i avtalet kring vad de gör med den insamlade användardatan. Och sist men inte minst, kolla alltid vad som står kring delning av din data. Är det så att den här apputvecklaren tar sig friheter att dela den här datan med andra intressenter eller håller de den för sig själv? Just i somras nu så var det mycket prat om den här appen Face App.
Vad var den stora debatten där egentligen? Det var två debatter. En som jag var involverad i och en som jag inte var involverad i. Dels så var det en debatt om att det var en rysk app, men det hör inte så mycket med det som vi pratar om nu att göra. Det som däremot var intressant och som jag upplevde som ett stort problem med den här appen, det var att användarna inte var medvetna om att den här appen laddade upp bilderna till den här appens servrar och gjorde behandlingen där. När vi använder många andra appar för att göra häftiga filter och liknande, då sker den behandlingen lokalt på enheten utan att bilderna laddas upp. Det är alltså som ett vanligt bildredigeringsprogram på datorn där all intelligens ligger i mobiltelefonen och det sker där. Det lämnar inte din mobiltelefon. Här var problemet att användarna var inte medvetna om att bilderna faktiskt lämnade deras mobiltelefon och processades på servrarna istället för att processas lokalt på enheterna. Och vad innebär då den skillnaden för en vanlig användare? Det som är speciellt där, det är oavsett vilken app vi pratar om bildbehandlingen inte sker lokalt utan på servrar för att kunna göra häftiga saker som inte alla mobiltelefoner har resurser att klara av att göra, då är det att då har du plötsligt lämnat över den bilden till någon annan och då måste du vara noga med vad den tillverkaren av den appen och den tjänsten tar sig för friheter att göra med den bilden. Får de använda den själva? Får de dela ut den till tredje parter? Eller vad är det som gäller med just det användarmaterial som du laddar upp till dem? Om du är osäker på huruvida en app laddar upp bilder till en server och gör behandlingen där, eller om bildbehandlingen sker lokalt på din enhet, prova då att slå på flight mode. Ifall du kan använda appen utan att ha uppkoppling till internet, då sker bildbehandlingen lokalt. Om den däremot inte kan behandla bilden med flight mode aktiverat, då sker bildbehandlingen på deras servrar och då lämnar bilderna som du väljer att behandla din enhet och då måste du vara noga med vad det är för rättigheter som den bakomliggande appen och dess webbtjänst, vad de tar sig för rättigheter. Finns det då någon information som jag absolut inte ska dela med mig av? Om vi bortser från positionsdata som självfallet kan vara väldigt känslig, medicinsk data som kan vara väldigt känslig, så finns det en sak som jag brukar påminna alla mina vänner om att aldrig någonsin dela med sig av om det inte är en app de litar till 100% på och knappt då. Och det är kontaktlistan. I våra mobiltelefoner har vi kontaktlistor med våra vänners telefonnummer och e-postadresser. Den informationen är väldigt eftertraktansvärd av de som bygger annonsnätverk. Och vi vill absolut inte lämna ut den eftersom jag som har min telefonlista inte kan vara säker på huruvida alla de som finns i min telefonlista vill att jag ger ifrån mig deras telefonnummer och deras e-postadresser. Så tänk på din telefonlista som någonting som du faktiskt värnar om och har ett ansvar att värna om med tanke på dina vänner som du har i din kontaktlista. Ge inte den kontaktlistan till någon annan utomstående part om du inte litar på den parten till 100%. Okej, så appar snor alltså inte min data utan det handlar om vilken information jag ger apparna tillgång till. Det mesta av det här står ju i användarvillkoren, men eftersom få läser dem så kommer här tips på vad du kan göra och hur du ska tänka. Om du vill veta mer om hur du stärker din integritet på nätet så finns länkar och tips på fler avsnitt här.